Hej och välkommen till Ark Survival Evolved här hos Kandoris. Det här är inte vilken Ark Survival Evolved som helst, utan det här är Scorched Earth, expansionspaketet till Ark. Och välkommen till alla nya tittare om det är så att ni hittar hit. Jag är Kandoris. Jag tänkte att jag skulle presentera mig lite snabbt så här i början, innan vi sätter igång. Och till er gamla tittare, jag försvann. Ja, jag har varit borta i några månader och det är för att min dator kollapsade. Jag vet inte vad som hände och det har varit en jättejobbig sommar, så jag har inte hunnit fixa datorn, men nu är den igång och funkar som det ska. Och jag har skaffat mig den här expansionen, så vi ska sätta igång och spela ett nytt spel i Ark, för att ja, det var så länge sedan jag spelade de andra. Jag har ju spelat på The Island och The Center, och de serierna har bara försvunnit, alltså slutat väldigt plötsligt. Men vi får stå ut med det, för att nu vill jag spela Scorched Earth. Så vi börjar med en helt ny serie. Och här ser ni mina inställningar. Jag kommer köra med det här i alla fall i början. Jag kanske sänker XP multiplier. De flesta vill ha den högt upp, men jag vill ha den på lägre kanske i framtiden. Men från början så har vi i alla fall den på ettan, så att jag levlar upp och kan överleva lite bättre. Jag har testat det här spelet jättesnabbt, den här expansionen, och för att se ifall det funkar bra och sådär, och det gjorde det. Så det ska bli jättekul att utforska det här. Det är en helt ny karta och nya dinosaurier och annat. Och jaha, female vill vi ju vara. Men ja, det ska bli jättekul. Jag ska göra klart den här. Jag vill inte vara så här lång och jag ska ändra på henne lite grann. Så jag kommer tillbaka när jag har fixat till den här karaktären. Jag har gjort henne lite kortare. Jag vill spela med en kort gubbe den här gången. För att, eller kort och kort, men inte lika lång som den var tidigare. För när hon var så lång så var hon ju jättelång. Och jag tycker det kändes lite onaturligt att vara lika stor som raptorerna och sådär. Jag vet inte, jag funderar på att göra henne lite kortare till, sådär. Okej, okay. Och hon ska inte heta Anne eller Anne. Hon ska heta Kandoris, såklart. Och här så ser vi kartan. Det här är den nya kartan. Scorched Earth som det heter. Och här kan vi se svårighetsgraden på alla de här olika platserna, spawnpunkterna som man kan komma till. Och vi kör på någonting som är easy. Bara att jag vet inte om det stämmer att de är så easy. Jag har ju testat det här lite snabbt och det var inte alls easy, för det kom massa farligheter på en gång. Men vi börjar här. Okej. Create new survivor. Yes. Åh, det är så fin musik i det. Hör ni? Jag sa ju, snälla, låt mig springa. Hjälp! Det är någonting farligt här. Och jag måste härifrån. När man ser dinosaurier som springer, då är de jagare. Då är det någonting, raptorer. Det var två raptorer där. Vi springer härifrån. Åh, nej. För er som är nya till det här spelet och inte vet vad detta är för någonting. Det här är ett survival-spel. Man ska överleva bland dinosaurierna. Och det är en massa nya saker här som jag inte alls känner till. Och jag har inte öppnat det här spelet, eller jag har inte spelat det här spelet, förutom att jag tittade lite snabbt ifall det här funkar. Det har kommit nya dinosaurier till originalspelet, men i den här kartan, i den här expansionen, så är det också en massa
annat som inte följer med i originalspelet. Och jag vet inte vad som är nytt och vad som är nytt för den här expansionen. Liksom. Jag kommer blanda ihop allting för jag har tappat kollen helt den sista tiden. Men det jag gör nu, det är att jag bara plockar på mig så mycket saker som möjligt för att levla lite och för att crafta lite nya saker så att jag kan få på mig vapen och sådana saker. Och jag måste verkligen ha vatten, ser jag. Så vi sätter ner lite bär här så som jag kan äta, och man plockar upp så här kaktus som är jättebra kanske. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte om kaktus är jättebra, men jag är jättetörstig så jag ska testa det. Det kanske inte alls hjälpte. Jag vet inte. Men när man äter bär så får man upp sin törst, men det går väldigt väldigt långsamt. Det är ett problem. Ser ni? Ser ni? Den här blåa saken. Man kan dricka ur den. Det står drink water om man trycker på E. Men bara för att jag skulle visa det så missade jag ju. Jag missade den. Så jag måste följa efter den tills den landar så att jag kan dricka ur den. Så, ha! Jag drack vatten ur den. Jättebra med såna. Det finns såna här bugs som lämnar olja också som man kan plocka så där ifrån dem utan att de blir arga eller någonting. De bara flyger iväg. Mycket bra, mycket bra. Men i den här kartan så har vi ett jättestort problem, och det har vi redan kommit fram till här, upptäckt att vatten. Det är väldigt varmt här, det är öken och det finns nästan inget vatten någonstans. Det finns vatten källor. Terrorfåglar. Vi vill inte komma i närheten av dem. Så jag måste hitta en vattenkälla där jag kan överleva första tiden, för att man kan inte hålla på och plocka bär på det här sättet för att överleva hur länge som helst. Det blir jättetråkigt. Så jag måste hitta en vattenkälla, vilket inte är det lättaste här på den här kartan, har jag förstått. Och hittar man en vattenkälla så är det förmodligen ett farligt område där alla köttätare är. Så ja, det är inte så jättekul. Eller det är ju kul, men det är inte så jättebra. Här har vi en sån här bug. Vad är det på svenska? En bagge. Så jag tänker hålla koll på den och springa till den när den börjar komma neråt så att jag kan dricka vatten ur den. Så sparar jag lite grann på bären. Var är den? Åh nej, jag har redan tappat bort den. Jag sa att jag skulle hålla koll på den och så bara, nej. Borta. Jag vet inte vart den tog vägen. Det var dumt av mig. Okej. För den flög ju hitåt. Men den är borta. Det är bara att acceptera. Och försöka hitta en vattenkälla. Det är jätteviktigt. På den här kartan kommer det också så naturkatastrofer. Det kommer stormar och sånt. Och det måste man försöka skydda sig mot så gott det går. Men det är inte så lätt, nej. Misstänker jag. Jag har inte så bra koll på någonting. Men lite vet jag. En kropp. En raptor. En död raptor. Jag vill ha ditt vatten. Tackar. Var springer du ifrån? Jag ska se om jag kan göra en pickaxe. För då kan jag åtminstone skaffa mig lite kött och
Hyde, jättebra att få så här gratis i början eftersom jag inte kan ta ner några djur än. Vart tog min pickaxvägen där? Så, då så. Får se. Jag är jätterädd. Den här kartan, det känns som att allting är helt utspritt här. Och vad som helst kan komma när som helst. Det finns inga lugna områden. En känguru som hoppar omkring där borta. Jag har aldrig tämt en känguru. Eller Procoptocon som den heter i det här spelet. Och det ska bli jätteintressant att göra det. För att jag har sett att det finns väldigt många kängurur i det här spelet. Eller i den här expansionen. I den här världen. Så förmodligen kommer jag att skaffa mig en. En till död raptor. Vem är det som dödar raptorerna? Jag är tacksam för det, men access inventory. Undrar om den andra hade ett inventory. Jag vet inte. En till! 52! Level 52! Vem är det som dödar de här? Är det du som har dödat dem? Det kanske är de. Kolla! Kolla! Vi ska tämja den här. Det här är en liten chinchilla. Den kommer ju dö. Så. Vi ska tämja den här för att de är jättebra att ha. I det här spelet, för er som inte vet någonting om det här spelet. Man kan tämja dinosaurier också. Och det gör man genom att slå ner dem på det här sättet. Och de här små sakerna, de är jättebra att ha för att de varnar en när det är på väg att bli storm och sådär. Så här i början vet jag inte vad jag kan göra åt stormarna. Jag kan inte skydda mig mot dem på något sätt. Men det är bra att lära känna deras läten. För de har olika läten för olika stormar. Och då är det bra att veta hur de låter vid olika stormar. Så det är det jag håller på med nu. Jag ska tämja den och så ska jag bära den på min axel. Precis som man gör med små apor i originalspelet så kan man bära med sig den där. Och den här är ju... Åh nej! En raptor! Om ni hör snarkande ljud här i bakgrunden så... Vad var det? Om ni hör någon som snarkar så är det min hund. Ah, det är två raptorer. De har ätit upp min... vad rädd jag blev. De har nog ätit upp min sån här för jag såg en liten sån här väska och det måste betyda att de har ätit upp min chinchilla. Vart tog de vägen? Var är raptorerna? Dödade den här dödade nog raptorerna. Yes! Okej, okay. Jag har sån tur nu. Jag har verkligen tur. En pilbåge. Var är den andra? Det var två raptorer. Vart tog den andra vägen? Jag fick en pilbåge. Det får man inte för en jätte långt senare i spelet. Eller på level 15 eller vad det är. Jag är orolig för den andra raptorn. Jag ska equippa min pilbåge. Så.
Jag har 7 pilar. Dig ska jag inte döda, för de är jättebra tydligen. De dödar alla raptorerna här. Men var är den andra raptorn? Ge mig vatten. Jag tror inte att den andra raptorn... Jag vet inte vart den tog vägen. Jag ser ingen kropp. Kan jag få dricka ditt vatten? Tack. En stor jättemal. Jag måste hitta en vattenkälla. Okej, det var det. Det är det jag ska göra. Jag har ingen aning om vart jag är på kartan. Jag vet ingenting. Så jag bara springer omkring här. Det jobbiga med att ha pilbågen framme så här, det är att jag inte kan plocka med mig massa saker. Jag vill hitta ett någorlunda lugnt ställe. Ser jag någonting farligt här? Nej, okej. Nu kan jag levla upp lite. Jag ska gå upp i vikt så att jag kan bära med mig så mycket som möjligt. Och så ska vi låsa upp lite såna här. Oh! Jag kan laga mat, för jag har ju faktiskt jättemycket kött. Oj, där levlar jag igen. Jag går upp i hälsa då. Och så kan jag låsa upp den och kanske börja låsa upp kläder. Så att jag har någonting att skydda mig med. Och då ska vi se, jag kan göra kläder och en sån klubba. Nej, den behövde jag inte göra. Ah, ja, jag kan göra en till sån. Den kommer gå sönder när som helst ändå. Det är de här som ger olja. Men jag behöver inte ha olja just nu, så det känns onödigt att plocka det. Men jag kan visa det om jag får i fatten. Så, nu fick jag lite olja ifrån den. En raptor. Åh, nej. Jag undrar vad det är för level på den. Där borta bakom den stenen är den. Jag går upp här då. Egentligen ska jag ju neråt, för det känns som att det där nere vattnet finns inte här uppe. Men det är farligt här nere. Vatten. Så jag kan inte gå med pilbågen. Jag måste göra så här. Jag äter upp en massa bär, fast jag är inte så jättetörstig. Men det är i förebyggande syfte, så att jag inte plötsligt blir jättetörstig. Vad har vi här då? En gul sån här loot drop beacon. Den kan jag inte plocka. För att man behöver... vara ganska höglevlad. Där är raptorn. Vad var du för någonting? Vad var det? Aha, det var en chinchilla. Raptor. Den står där. Hur ska jag ta mig? Jag kan gå ner här. Det känns som att vattnet är här någonstans. Eller är det här jätteöken? Åh, det är massa sand här. Alltså det här spelet är så snyggt. Men jag ser inget vatten direkt. Det här kanske är dumt. Men... Jag är jättevarm också. Oj, vilket konstigt första avsnitt. Åh nej, jag kommer dö här. Jag som har en pilbåge. Jag vill inte dö nu. Jag äter upp alla mina bär. Men det hjälper inte. Har jag några andra bär som jag kan äta? Kan man äta sånt här? Jag har ingen aning om vad man gör med sån här sepp. Men jag har absolut inget vatten. Jag kommer dö.
Jag springer åt något håll bara och hoppas på att hitta vatten. Här har vi bär i alla fall. Så om jag plockar massa bär här så kanske jag kan överleva om du slutar plocka stenar istället för bär. Nästa gång jag levlar upp så ska jag nog gå upp i vatten faktiskt. Det kan vara en bra idé. Okej, ett lite bär, ett bär, ett bär. Och samtidigt som jag plockar bär så måste jag faktiskt försöka springa så att jag kommer någonstans härifrån. Någonstans där det kan finnas vatten. Men det växer ju massa saker. Då borde det finnas vatten tycker jag. Någonstans. Jag behöver ha vatten. Jag kommer dö här. Okej. Det är jättekul att vara tillbaka här förresten. Och jag har saknat att spela in jättemycket. Jag har till och med saknat det mer än att just spela. Jag har inte spelat någonting på flera månader. Och jag är en spelnörd. Så det är helt underbart att kunna spela nu igen. Oh, vattenbaggar, vattenbaggar. Ge mig vatten. Okej. Så nu är det fixat, men jag måste ta mig ner till något vatten för att det här går ju inte. Jag kan inte leva så här. Det är jättekul att vara tillbaka. Det var det jag höll på att säga, ja. Jag hoppas att några av er som brukade titta på mina tidigare Let's Plays har kommit tillbaka och ser att jag är tillbaka. Vatten! Hur ska man ta sig ner dit? Jag sa ju att vattnet skulle vara längre ner. Så jag hoppas att ni inte blir jättesura för att jag börjar med en ny serie så här. Men det är ju så länge sedan jag spelade sist och jag kommer nästan inte ihåg vad jag har gjort. Lite kommer jag ihåg, men det är roligare att börja om från början. Speciellt nu när det har kommit en ny expansion så här. Det är klart att jag vill spela från början. Så jag ber om ursäkt för att den förra serien bara dog ut. Jag hade jättekul med den. Det var ju den som var på The Center. Men nu kör vi på det här, tycker jag. Okej. Jag måste komma ner härifrån på något sätt. Men det känns som att om jag kommer ner, om jag någonsin kommer ner, så är det bara massa farliga djur där nere. Så. Jag vet inte, det ska bli jätteintressant det här spelet, alltså den här expansionen, för att det här gör ju hela spelet till ett helt nytt spel. Det är så mycket nytt som händer och jag har ingen aning om vad som kan hända. Jag äter upp alla mina bär. Jag vet inte om det är så smart. Jag har 6 bär kvar. Men det hjälpte inte mot min törst överhuvudtaget. Jag vet att du är törstig. Jag vet. Vi går ner här. Vad är det som springer där? Är det en gallimimus? Åh nej! Myror. Myror är det värsta man kan möta på i det här spelet nästan. Jagar den mig? Det som låter så högt. Jag har ingen aning om vad det är. Ljuden är helt annorlunda i den här expansionen också. Jättekul. Men. Okej, då så. Jag har inte ens tagit på mig mina kläder. De skyddar ju faktiskt mot värme. Så jag borde göra det. Där. Byxor. Oj. Tröjan. Sådär. Tänk att jag kommer ihåg hur man gör allt. Okej. Ät lite bär. Så. Och ät lite kaktus. Okej. Jag måste verkligen ner. Det här går inte. Jag kan inte gå omkring så här. Alltså, sannolikheten att jag överlever är inte stor.
här uppe. Men där nere kanske jag dör ännu snabbare för att där finns alla farliga rovdjur. Jag såg en varg där borta. Det var det jag sa och nej åt. En varg i öknen. Det låter inte helt. Det är en sån här dire wolf och de brukar finnas i de isiga delarna av de andra kartorna. Så det är lite skumt att se dem här. Men det ser ut som att jag kan ta mig ner till vattnet utan att dö. Är det inte vatten här? Eller har jag sett fel? Det är en torkad flod. Det är inte vatten. Nu plockar jag bara massa sten. Kan jag göra en campfire? Jag behöver ha flinta. Okej. Okay. Då skaffar vi flinta. Jag tror inte att mitt kött mår så bra heller. Kom jag på. Antagligen har allt kött redan ruttnat. Så där. Nu kan jag göra en campfire. Så där. Och så ska vi equippa den där också. Okej, det känns som att det börjar ta sig. Det börjar se någorlunda bra ut. Förutom att jag behöver ha vatten. Jag behöver verkligen ha vatten. En raptor. Så vi äter lite bär. Det kanske håller mig vid liv ett tag till. Sådär. Och vi slänger all spoiled meat. Den här. Så, bort med den. Och jag tror att jag har jättemycket sten. Så, det slängde vi. Det är så mycket konstiga ljud nu. Ljuden är helt annorlunda från jämfört med hur det var innan. Jag vet inte om det är den här expansionen eller om det är en uppdatering i spelet, originalspelet. Men ljuden är lite annorlunda jämfört med vad jag är van vid. Vattenbagge! Vattenbagge! Ge mig vatten! Tackar! Men jag trodde att det här var en flod, men det finns inget vatten i den. Det är en uttorkad flod. Jag går hitåt. Jag vet inte vad som finns hitåt, men jag går hitåt. Hör ni? Det är ju rinnande vatten. Var är vattnet? Jag tycker det här är jättekul. Det här tillägget att man faktiskt verkligen behöver ha vatten. För att det gör det här jättesvårt. Här finns vattnet. Jag tänkte jag ska få mig lite kött här. Varför låter de som fåglar? Det här är ett bra område. Här kan jag börja överleva. Hoppas jag. Bara det inte kommer något hemskt och döda mig. Så här har vi vatten. Här har vi buskar. Här kan jag överleva. Faktiskt. Om det inte dyker upp sabertandade tigrar eller något sånt där. Okej. Jag tror att jag avslutar här. Och så ska jag bara grinda här. Och levla upp och överleva. Hoppas jag. Och när jag är level 5 eller någonting, då fortsätter jag med nästa avsnitt. Så tack så jättemycket för att du har tittat. Jag hoppas att du vill komma tillbaka och se fortsättningen. Och det här ska bli så kul. Jag är jättehypad fortfarande för det här nya, den här nya expansionen. Jag hoppas att ni också ska tycka att det här är kul. Ha det så bra allihop. Vi ses i nästa avsnitt. Hej då!